Yippee-ka-yay, Mr. Falcon. Tjena kära lyssnare, välkomna till Filmsmakarna. Mitt namn är Joakim Granström. I vanlig ordning så har jag med mig Kent från Piteå. Hur står det till? Har du snott några uråldriga reliker från eh, indianstammar i Afrika eller? Ah, tyvärr har ju den delen av mitt liv begränsats ganska rejält efter pandemin här. Man kan inte resa hur man vill. men Hade, hade det här varit 2016, 17 eller någonting, då hade jag definitivt kunnat svara på den frågan. Ja, det, det ja, men det låter bra, det låter bra. Alltså, man måste ju ändå behålla det här det, hjärtat för att stjäla saker från andra människor. Det, det är som de dyrkar, det, det är viktigt alltså. Jag känner det, att ta religionen från dem. Ja, vi har kanske inte berättat det, men privat så är vi ju två eh, världsomspännande mästersjuvar som stjäl eh, diverse reliker. Allt från eh, i sällsynta Evel Dead-utgåvor till Lasse oberhand Exakt. Alltså, vi, vi är ju praktiskt taget inspirationen till både Tomb Raider och Oceans Eleven. <laughs> ja, en jävla mix där. Ja, ja, men alltså du vet de där Las Vegas-casino-snubbarna, alltså deras DVD-utgåvor, de är inte lätta att få tag på. De är de dyraste, nyaste, mest moderna kassaskåpen alltså. Det är inga, det är inga amatörer som kan ta, liksom ro hem de grejerna. Det krävs Åratal av skicklighet. Ja, och, och tyvärr saknade vi den tredje länken Av Mr. Avoye som gjorde en Göran Persson och snattade lösgodis på gränsen till Finland. <laughs> och därför kommer man inte vid gränsen helt enkelt. <laughs> <laughs> Exakt. <laughs> så han, han sitter i finskt fängelse vid det laget skulle jag tro. Gränsvakterna kollade bara på honom och sa att vi vill fan inte ha in några fler kriminella på det här stället. <laughs> han försökte muta dem med kärnkarameller men det gick inte så bra. <laughs> Exakt. Nej ja, men smaka dig <laughs> Jag är oskyldig. <laughs> en uh, imitation som uh. går, går till historien. <laughs> ja, det, man lägger på lite kalanka akt aktig rest så hemma. <laughs> ja, är... äh, Nej, nu, nu ska vi inte vara sådana. Vi, vi lider med dig. Och kom ihåg att snitches get stitches och så vidare. <laughs> Exakt. Ha det väldigt, väldigt nära i bakhuvudet. <laughs> ja, ah, själv då? Ja, alltså jag, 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 Precis som dig, alltså pandemin har ju satt käppar i hjulen för de flesta av mina tjuveriupptåg här men du vet nu börjar ju saker lätta upp och jag menar hoppas att fasiken till sommaren kanske man kan fara iväg på en stöldresa ändå det, det skulle vara trevligt att komma hem med några säckar av ovärdeliga reliker från, stulna från andra människor som liksom vikt sitt liv åt dem det, det känns ändå bra i hjärtat tycker jag Ja, man lider ju, det känns ändå som en yrkesgrupp som har lidit jäkligt mycket under pandemin. Alltså de här tjuvarna som åker runt och snor saker på internationellt plan så att säga. Ja men alltså det är det som är grejen, man förväntar ju sig att ja men okej nu är det någonting som händer. Då sticker folk iväg och lämnar sina hem och sina liksom, juveler så att säga. Obevakade, eller åtminstone inte lika bevakade. Men fan, nu är, nu är folk där hela tiden. Det, det går ju som inte att göra någonting. Jag menar visst, man kan ju vara en sån här liten fulare snubb och döda alla, men det, det Steget att gå från liksom tjuv till massmördare känns ändå ganska stort. Jag menar, en eller två personer, okej, okay, men när vi börjar komma upp på typ 10-15 stycken, då kan det kännas lite väl grovt. Ja, men det håller jag med om, definitivt. Ja, nu har vi pratat om tjuvar. Jag vet inte, är Jackie Chans karaktär i Armor of God eller Operation Condor 2, kolon, The Armor of Gods? <laughs> Är den en eh, Thomas det eller vad han för någonting? Alltså han ligger väl i, i verkligheten så är han väl någonstans där de verkliga brittiska arkeologerna var liksom början på 20-30-talet där när de, <laughs> när de stav saker från eh, över hela världen och tog det till British Museum, den mest brittiska institutionen som finns men som inte innehåller någonting som Brit och Britannien själv har skapat ungefär. <laughs> ah, för egentligen så är väl ingen tjuv sådär, utan... Eller vad räknas det som när man letar sådana här artefakter som ingen har grävt upp? Liksom. Alltså, det blir någonting annat. Alltså det, det är ju en sån där, som det, en, en tunn linje om man säger så. Jag menar absolut, det finns ju någonting att säga för gamla reliker som återupphittas och får se ett nytt liv på museum etc, etc. men det är väl kanske en lite annan grej när reliken som du hittar är på en världsdel och museet där det hamnar i slutändan i en helt annan världsdel som inte har någonting med det ursprungliga stället att göra. Jag vet inte riktigt. Jackie känner gör lite mer finders keepers eh, perspektivet på det hela känns det som. Ja, jo, å andra sidan kan vi säga att han börjar ju inte direkt med en finders keepers om man inte anser att eh, <laughs> de där afrikanska tribeinvånarna är eh, i, inte medvetna om vad de har så att säga. Det är ju inte så att han gräver upp det där svärdet som var skäl från dem. De, de, de har ju det... <laughs> kan jag börja, kan ju börja med att berätta att när filmen öppnar hårt med att en kvinna ska offras. Det är inte riktigt PK i dagens eh, samhälle skulle jag våga påstå. Men å andra sidan, han lyckas ju avvärja det genom att stjäla svärdet, så vem vet, det kanske går på ett ut. Ja, just det, det är necessary evil som man brukar säga. Exakt. Ett, ett brott, ett fel blir, eller två fel blir ett rätt eller vad man brukar säga. Det, det, ja men precis, det är som The Lesser of Two Evils. <laughs> vad är mest ont, att skära ett svärd att offra en kvinna? Okej, okay? kan jag skära ett svärd och få dem att inte offra kvinnan så kanske det är värt det, vad vet jag? Exakt. Ja, vad, vad, vad hade du gjort för val i det läget? Ja, det hade ju väntat till efter att de offra kvinnan och stack ifrån oss, den då tagit Det känns som det mest logiska. <laughs> ja, Speciellt med tanke på att de inte vet att han är där förrän han liksom kajkar den där jävla statyn. <laughs> och då hade det väl åkt dit enligt svensk lag. Vad fan de har kallar det nu igen. Eh, civilkurage eh, lagen eller vad fan man nu. Jag kan, jag jag kan stå här och med ärligt hjärta. Svensk, <laughs> ja, svensk lag i Afrika. Inget civilkurage. Svensk lag i Afrika. Exakt. Dit. Ja, för fan. Ja, men du, har, du vill att jag ska snacka om den här filmen, vad, vad, vad är det för typ av film? Jag kan ju börja med att säga att det här är ju alltså Armor of God, vi kan ju ta den där grejen redan från början nu bara för att klargöra för folk här alltså. För du introducerar ju den här som Operation Condor 2, The Armor of the Gods. Vilket ju är intressant nog, de slättes i omvänd ordning i Amerika helt enkelt. Så i verkligheten så är den här, den heter bara Armor of God och släpptes 1986. Och av någon anledning, fråga mig inte varför, så släpptes den, den andra filmen, alltså uppföljaren till den här som heter Operation Condor, släpptes i Amerika innan den här filmen. Vilket gjorde att den här första filmen släpptes efter och kallades Operation Condor 2 och släpptes som en prequel. Bara det är ju lite intressant. <laughs> bara för att göra en lång förklaring av någonting som är relativt enkelt ändå. Jag älskar att jag sitter och läser på Wikipedia nu, då står det also known as Operation Condor 2, The Armor of Gods, in the United States. Och så sen, this film was followed by the sequel, Armor of God 2, Operation Condor. Alltså, man bara vänder på tilläggsnamnet ja. och byter plats på tvåan. <laughs> det är fullt logiskt. <laughs> Solklart åt vilket håll det ska gå så att säga. För jag, jag hade inte sett den här filmen tidigare. Så när du sa att vi ska se Armor of God, då tänkte jag fan, det är, det är en film som jag i Fred inte har sett. Men alltså, jag kände till Operation Condor och Operation Condor 2. Men jag hade ingen aning om att Armor of God var samma film så att säga. Ja Så det var ju intressant. Fick man äntligen se den. Ja, men precis. Alltså det här är ju en av de där filmerna som jag, jag berättade i introavsnittet när det kom till eh, Jackie Chan där att vi hade den där kiosken där, där de hade en massa VHS med gamla Jackie Chan filmer. Och jag, jag ska inte svära på det, men jag är relativt säker på att det här var en av de filmerna som jag köpte där. Så jag tror att någonstans hos morsan och farsan borde det finnas en VHS med den här filmen. Men man måste säga att den, den är ju faktiskt riktigt jävla underbar alltså. Det, det här är ju en riktig Jackie Chan joint om man får säga så. Alltså han spelar huvudrollen, han regisserar den och han skrev den tillsammans med en massa andra människor. Så han har haft fingret med i, i allting så att säga. D där är lite fundersam, alltså vad innebär det att vara regissör till en film där du själv är med i typ varenda bildruta? Alltså... Jag har ju sett så här bilder från när Stallone regisserar... Eh, oj. Eh, vad fan heter den? Ensemble-filmen. Eh, Nej, alltså nyare. Ja, Expendables? Expendables, ja. När, när han står liksom och skriker. Han håller i två pistoler, typ Cut! <laughs> alltså, kör, rulla, gör så, si, så. Men jag undrar här, att Jackie Chan är regissör, innebär bara att han har gjort sin bestämt hur stund som ska se ut och någon annan snubbe filmar dem? Är det det som är regissörsbiten eller jag tror att det är mer än så? Alltså jag tror, jag tror definitivt att det är mer än så. Inte minst för att även om det är mycket stund så och actionscener i den här filmen så är det ju faktiskt ganska mycket annat som, är, som görs i den här filmen, speciellt i mitten av den. Sen så vad heter det, Små, smått intressant kan ju jag tycka. Det, det framgår inte riktigt jättetydligt i vilken ordning de här grejerna hände eller vad det egentligen var som hände. Men alltså den här filmen börjades ju med en annan regissör, Eric Tsang, som ja, både regissör och skådespelare var bland annat med i Infernal Affairs. Men han började regissera den och sen så efter det här misslyckade stundet som vi kommer att komma till senare, där Jackie Chan nästan dog, så efter det så tog Jackie Chan över regissörsrollen. Men jag har inte lyckats hitta någonstans vars, vars det där hände, alltså var det liksom, för det är introscenen introscenen det här hände. Var, var det det första som de spelade in och direkt efter det så då hoppade Jackie Chan in och tog över rollen som regissör eller var det så att de hade filmat mycket mer och de tog det en bit in och sen kom han in och typ avslutade filmen och sånt där. Så att mm. jag, jag vet inte riktigt hur mycket han egentligen har regisserat filmen men om man kollar i eftertexterna så står det där det är enbart han som är credited så att säga som regissör. Ja, Okej, okay. ja, det, det skulle jag ändå förklara en del om de filmar. Men då min killgissning blir ju då att han skadades och det tog en jäkla tid innan filmen kunde köra igång igen och då kanske han hade andra grejer att göra så att han Chan, fick köra klart på egen hand eller något åt det hållet kanske. Jag skulle ju inte förvåna mig om det är så. Det är ju som sagt han är ju på att dö där så att jag kan tänka mig att det tog ett tag innan man är tillbaka och redo att göra andra grejer. Så att jag kan mycket väl förstå om andra människor i produktionen hade andra saker som de var tvungna att göra medan han, han återhämtade sig och inte kunde återvända när det väl var dags. Det var inte ta Magnus Yle och ring mig imorgon, utan det var mer än så. så att säga. <laughs> definitivt, definitivt. Ja, men du, jag måste ju höra, alltså, vad tyckte du om den här filmen? För det, Vi pratar ju om Drunken Mastery, ja, förrförra avsnittet alltså, blir det här nu. Det, som det var en film som inte var till din smak, eftersom det bara var en kampsport och ingen direkt handling. <laughs> och allt sånt här. Den, den här filmen har ju betydligt mindre kampsport och betydligt mer handling. Och dessutom betydligt mer vanlig action, om man vill kalla det det. Mm. Alltså, jag ska erkänna en sak. Det, det här är ju så här Indiana Jones-aktigt. Det, det står ju överallt när man söker på den här filmen. Indiana Jones-style. <laughs> Och jag är, lite, jag är lite besviken på mig själv. För Jag har alltid sett mig som ett stort fan av Jackie Chan. Men nu har vi sett två filmer som jag ändå inte... Alltså den här gillar jag ju mer än den förra, det gör jag. Men jag älskar den inte. Men det kan också ha att göra med de här Indiana Jones-grejerna. Alltså jag tror jag bara har sett en Indiana Jones från start till mål eh, någonsin. Det, jag vet inte varför, men det, det är inte bara min grej. Jag har sett den där du smälter nazister. Jag, jag vet inte vilken... Alltså jag jag, jag gör faktiskt samma sak där. Jag har aldrig varit något speciellt stort fan av Indiana Jones. För, för det är konstigt, för jag älskar Harrison Ford och det känns som att alltså, den typen av film borde passa mig jävligt bra. Och det är samma jag älskar Jackie Chan. Och, och, och om man då kunde få välja någonting, att byta ut det, Harrison Ford mot Jackie Chan, det vore ju... Det på pappret låter det som 10 av 10. Men jag tycker ändå att det handlar om un, det solitt hantverk eran, även om hantverket kanske inte är så. Alltså det, den får inte det där, um, det känns som en film som om jag hade sett den när jag var yngre, jag hade nog tyckt om den mer idag så att säga. Det, det är alltid svårt med, med humor och sådär, det åldras ju så jäkla dåligt. Och hans humor i de tidigare filmerna är ju som, ja, ah, det, det är ju vad det är. <laughs> det där kanske du kan hålla med om, ä, även om man gillar filmer och sådär. Så, så är det med alla komedifilmer som man ser, Säger man dem 20-30 år senare, efter att de gjordes så är ju helt andra referensramar för vad som är kul idag så att säga så alltså, det är jävligt svårt så humorbitarna är ju inte 10 av tio, för min del men jag tycker ändå om den så pass mycket att jag skulle säga att det är en underhållande film så att säga det är väl typ där jag står någonstans ja yeah. alltså jag, jag är ju definitivt mer positiv än det. det här är ju som vi sa innan det här är en film som är right up my alley alltså jag tycker den här filmen är guld från början till slut i stort sett. Den, den, jag, får, jag får allt som jag någonsin vill ha i en film i den här filmen i stort sett alltså. Det, det är bara så. Allting ifrån Jackie Chans oerhörda charm som huvudkaraktären. Än en gång spelar han en snubbe som är, är lite grann av en skitstövel. Inte en sån här all out asshole men han har, vad ska man säga, lite L lite så här glimten i ögat uh, asshole stil när uh, jag kan ju bara väldigt kort dra dra handlingen så att man så att säga uh, vi har Jackie Chan som spelar en snubbe som heter Jackie Chan men som kallar sig själv asian hawk fråga <laughs> mig inte varför det är inte första gången har spelar en person som har sitt eget namn heller jag vet inte riktigt vad det är för grej med men ja uh, whatever är det här liksom att folk eh, säger bara jacky åt honom, glömmer bort att han är en karaktär och så sen, de har sagt det för många gånger. Han får heta båda delarna ja, Han varit för var, var trött på att säga katte efter att de misstog namnet på karaktären hela tiden. Så till slut så <laughs> fick det vara okej, okay, det får gå då. <laughs> så, så var det i Russia liksom, till 2 eller någonting. När Chris Tucker säger jacky hela tiden, så får klippa om alla jävla scener för att... Han är inte säger detektiv Lee eller vad nu heter han heter <laughs> Ja <laughs> Han misstänker att det ska kunna vara någonting sånt. Äh, men han är ju en sån här... Äh, ja, Tomb Raider höll jag på att säga. Äh, tjuv slash äh, arkeologstubbe. Han är inte så mycket arkeolog. Han är nog mer bara en drakt av tjuv. Och... Äh, han är på jakt efter delarna till The Armor of God, alltså en röst, Guds helt enkelt. Eh, och den här rustningen är i fem delar och en, eh, en samlare, så kallade som försöker, eh, han, han vill ställa grejen grejerna, den samlare som har två andra delar och vill köpa det här och eh, rätt vad det är så har en före detta flamma blivit kidnappad och eh, skurkarna som har kidnappat henne är en religiös sekt som försöker få tag på hela den här rustningen. De har kidnappat henne för att de vet att han har sökt igenom eller sökt rätt på de tidigare delarna så han kan ta reda på resten av rustningen helt enkelt. Eh, och eh, Ja, det, det är väl egentligen det som är handlingen. Sen blir det en massa hijinks med diverse olika karaktärer där. Det slår mig en grej att en sak varför jag tror att jag har svårt för den här filmen. Alltså det finns ju sådana purister som du själv som anser att man ska se de här filmerna med originaldubbning. Ja. Och jag fick ju låna din kopia av den här filmen som enbart hade originaldubbning tal alltså. Och eh, det, fan, det... När det är så här mycket handling och skit, då, då föredrar jag faktiskt engelsk dubbning på, på sådana här filmer. Alltså fy fan, Drunk, det där är helgerån. <laughs> jag vet, jag vet, jag, vet jag, jag, jag vill slå mig själv för att jag har en eh, preferensen. Men jag, jag måste säga att så, så, så är det bara. Drunken master kanske, jag köpa, det, det är ingen handling alls, det är bara fight-scener. Då, då skitsamma om jag missar någon repliken sådär, men det är så mycket som händer rent visuellt i de här filmerna så att försöka hinna alltså både läsa texterna, då missar man ju detaljer i vad som händer, alltså fightscenerna och alla stunserna och grejerna. Det, ja, du, du, du kanske fattar vad jag menar. Då får du att ta engelsktal och så sen bara följa, följa dem så att säga. Jag har dålig simultanförmåga när det gäller de delarna. Uppenbarligen alltså. Nej, alltså det där är ju någonting som jag... Jag, jag vet inte vad jag skulle kalla mig själv purist. Jag tycker snarare det känns som default alltså. Att se en film med originalspråket. Det, det, jag tycker bara man tappar alldeles, alldeles för mycket om man inte gör det. Jag tycker det beror på vad det är för typ av film. Är det en superseriös drama? Givetvis, då går det går inte att se med, med, med engelsk dubbling. Ja, det är precis också, det den här filmen är. Det är superseriös drama, kom igen. Ja fan, det här är ju typ Mr. Bean blandat med Neneh Jones så yeah. Jag vet inte, fan. Baron från Minchhausen typ. Nej men. Ja, alltså... Ja, i, I den här typen av filmer föredrar jag ändå engelsk dubbning. Nu ska jag säga att jag har hört att den engelska dubbningen till den här filmen ska vara totalt värdelös. Så, så, så kanske det var lika bra, men det förändrar inte saken för mig så att säga. Alltså jag vet inte, jag, jag har aldrig varit en sån som tycker om dubbade för, alltså inte originalspråk om vi säger så. Det, det är ju, jag vet inte, det, det är bara någonting där där jag känner att. Där måste man ju säga att vi har ju varit väldigt, får man säga, vi har varit, väldigt, varit tacksamt lottade just i Sverige där eftersom vi ser i stort sett allting med originalspråk och undertexter till skillnad från Stora delar av resten av världen där sådana här live action filmer och speciellt filmer för ändå riktade till vuxen publik dubbas. Vilket är ju mm. ohyggligt tycker jag. Alltså det, det är ju vanskligt rent av tycker jag. <laughs> jag tycker att det börjar nästan nästa bli så här. Nu vissa grejer som kommer ut på Netflix när man startar dem så har ju engelsk dubbning. Eller vad är Svensk här Ja men herregud alltså. Samma disney Plus Det är ju typ varenda jävla titel, svensk dubbning på något sätt. Alltså. Ja, men alltså, det måste ju vara någon grej med specifikt Netflix där de dubbar allt. För jag sa att de hade dubbat, de hade dubbat The Witcher till svenska. Ja. <laughs> jag kollade faktiskt lite på det. det jag på svenska. Det var jävligt kul. Ja, alltså, det, ja, men det, är, det är ju så bisarrt. Ja det är typ, ja, vi dubbar Serbian-film till svenska också. Så <laughs> barnen förstår vad som händer. Det är underbart, du borde dubba hoster och sånt där också. Jag sitter och tänker, jag vet såg du någonsin den här första trailern som släppte till mumien med Tom Cruise när de hade glömt att stoppa in alla ljudeffekter? Ja. Alltså den, för, för de som inte vet vad det är. Uh, Tom Cruise film, alltså de släppte den första trailern till det hade de tabbat sig på något sätt. Så det enda som hördes, det var ingen musik och inga ljudeffekter, så det enda man hörde är rösterna. Men det är ju en actionfilms-trailer, så att det är liksom två dialog, två, två meningar med dialog. Och resten är bara så här typ stönande, när de, ah, uh, uh, när de och slåss och <laughs> ja, precis, random skrik men, och sådana grejer. Men uh, skrek inte, använde de inte Tom Cruise exakt? Uh, samma skrik typ två-tre gånger i samma trailer, det var ju något sånt. Garanterat att de gjorde det. Det är, det är lite sån känsla jag får av eh, att se dubbade filmer. Alltså det, det går aldrig att få det att kännas naturligt. Och speciellt de här gamla Hongkong-actionfilmerna, och se dem dubbade. Det, det blir väldigt ofta den känslan för mig alltså. Just precis som den trailern. Det som är synd med de här filmerna, även om du skulle välja att ta mandarin eller kantonesiska eller vad det nu är, så det är ofta blandat språk. Så att någon snackar mandarin, någon snackar kantonesiska. Så även om du ser, alltså valt ett asiatiskt språk, så har du någon som är dubbad för att det inte är exakt samma språk eller dialekt. Och, och det märks ju också, jag tyckte man säger i den här filmen bland annat, att någon snubbe var dubbad. Men... Vad vet jag? Ja, nej, men så är det ju definitivt. Och speciellt sen när vi har de, ska man kalla dem? De vita skådespelarna. Den här filmen utspelas ju i stort sett, ja, Nästan till hela vägen i Europa dessutom. Ja, när du har en av de eh, huvudpersonerna är ändå en vit kvinna och så är hon dubbad till kantonesiska genom hela filmen. <laughs> <laughs> och hennes pappa som också är med och spelar eh, någon sorts baron eller någonting att det hållet och också är dubbad till kantonesiska. Det är liksom absolut, det, det, det finns definitivt brist på flyt om man säger så, men samtidigt så är det jävligt avigt om det har Resten av filmen, alla kinesiska karaktärerna pratar kinesiska, någon variant av kinesiska och sen har du random andra människor som pratar helt andra språk. Skur skurkarna likaså, de är ju ändå östeuropeiska människor. Ja, jo, jo de är väl knappast britter eller något det det Nej, precis. Det måste man ju faktiskt <laughs> säga om den här filmen alltså. Det är ju en riktig... Globetrotter-film, får man säga. Alltså, den spelades ju in typ all over the place. Det var eh, före detta Jugoslavien, det som idag är Kroatien, tror jag. Eh, och i Österrike, Frankrike, Spanien och Marocko. Alltså, den är ju typ inspelad överallt. Det, det känns verkligen som en eh, stor produktion. Och det, det kan jag tycka, även om det är en eh, snyggt gjord film och sådär. Det, den känns inte Globetrottery när man ser filmen, om man säger så. Det känns inte som en film där de far över hela världen, utan när de... Det är första introscenen som är i Afrika och sen är det typ Paris ungefär. Och så känns det som att där är de resten av filmen i stort sett. Ja, det är egentligen bara första scenen som känns lite international. Ja. Och, och sen... Men det, ja, det, det är typiskt när typ enda gången någonsin det är... En film där det inte bara är en green screen i Hollywood så är det över hela världen men det syns inte. <laughs> men å andra sidan så måste vi säga att det är ändå trevligt att de faktiskt har haft den budgeten att de kunde göra en sån där grej. Ja, jo. annars För, för ja, annars där. är det ju den där jävla green screenen som alltid, alltid ser hemsk ut. Ja, den vill man ju undvika på tal om mumienfilmen och så vidare. <laughs> Har det något mer namn som är värt att nämna i rollistan? Alltså det, det känns inte riktigt som att det är det. det. Det är ju ingen som man har, som man har någon större koll på. Alltså du har som sagt Jackie Chan som har gjort allting i stort sett. Sen har du Alan Tam som från vad jag har förstått som spelare, om man säger hans före detta kompis slash rival för tjejens intresse om man säger så. Va vad jag har förstått så är han mer en eh, musiker, känd som en musiker. Och lite grann av eh, backstoryn kan man säga till de här två är att de var i ett band, eller eh, en popgrupp. Och så vart de... Eh, en, det var de två eh, som var eh, kåta på en av de andra medlemmarna som det är kärleksintresset om man säger så. Och när Jackie Chan förlorade så slutade han bandet och blev en treasure hunter och började kalla sig Asian Hawk. Den där Alan Tam verkar vara en sån som är mest känd för att ha gjort musik och sånt, men tydligen är en väldigt stor kändis i Kina slash Hongkong. Men just den där bakgrunden verkar vara att det är lite att den driver med hans riktiga bakgrund om man säger så. Sen har du ju Rosamund Quan som är då sagda. Eh, Sagda kärleksintresse och är den kvinnan som blir kidnappad och unites eh, Jackie Chan och eh, Alan Tam då. Eh, hon är med i Once upon a time in China med Jet Li, den trilogin. Eh, hon är, alltså jag vet att jag har sett henne i andra filmer men hon är inte en sån där som jag kan säga att jag har någon sån där superkoll på, på något som helst sätt. Lola Forner är ju den som spelar mig, eh, de, den europeiska kvinnan i den här filmen och tillika Jackies nya kärleksintresse. Eh, jag kan inte säga att jag har sett någonting annat som hon har varit med i. Eh, hon var med i är Wheels on Meals, den vet jag att jag har sett, men jag kommer inte ihåg henne i den. Det är en annan tidig Jackie Chan-film, men, men noll koll på henne. Den enda andra som det känns som att någon, om någon skulle ha koll på det, känns jävligt tveksamt men ändå. Eh, Bosdar Smilanik, Smiljanik, ja, någonting åt det hållet. Eh, Aha, ja. Exakt, det. Den, den snubben. Eh, han var med i den här filmen, han var med i uppföljaren, han var med i Project A Part 2 Som också är en Jackie Chan film, så tre Jackie Chan filmer han var med i Och dessutom så var han med i The Peacemaker med George Clooney och Nicole Kidman I en liten roll där så att inte vet jag Han är även en sån där östeuropeisk kändis antar jag Eller var han är död i det här laget Det finns ett namn till som är värt att nämna Yep. En svensk, med svensk koppling faktiskt. Oh, fan. Bo Svensson heter en snubbe som spelar en av munkarna. Uncredited förvisso, men han stämde mig i IMDB-listan. <laughs> <laughs> och den här snubben är då, hans, hans farsa var livvakt åt kungen i Sverige. Växte upp i Göteborg och var 17 år när han lämnade Sverige 1958. Och hans morsa Lola Svensson var någon känd orkesterledare, har jag läst. Och han har jobbat i Hollywood sådär, och bland annat varit med i Inglorious Bastards och Kill Bill. Oh, fan. För, att, för att nämna några filmer. Inte så att han sådana gigantiska roller i någon film, men ändå en liten profil där som hade ingen koll på honom innan jag läste, jag kollade på hela IMD-listan och så tänkte jag fan det lät svenskt, Bo Svensson och mycket riktigt. Det var fan inte illa. Nej, så det är hatten av för stuper Jag vet inte om han lever idag men jag hoppas det. Eh, enligt eh, IMDB så ser han inte ut att vara död i alla fall för de brukar ju ha ett dödsdatum. Däremot är han ju inte speciellt ung längre, född februari 1941. så att... Eh... Han börjar ju definitivt bli en, en äldre herre men han verkar Om du då... lyssnar på det här, vi har gärna med dig i podden Ja definitivt, om, om herr Bo Svensson, Sir Bo Svensson råkar, Sir Bo Svensson som vi kallar honom Råkar lyssna på den här podden så vi, vi tar jättegärna med dig i podden Vi, vi har väldigt låga krav på våra, våra gäster så att du behöver inte oroa dig Ja, duger du gör åt Quentin Tarantino så borde du gå åt eh, filmsmakarna också. tänker jag. <laughs> Exakt. Ja, <laughs> ah, fan det var inte illa. Nej, men som sagt, det, det här är ju inte direkt en film som eh, överflödar av folk som man känner igen direkt. Nej, nej då, då ska du vara jävligt eh, insyltade i Hongkong, kändisar och musiker och eh, andra filmer som inte har nått oss så att säga. Precis. Här i väst, ska jag lägga till. Ja, nej, är det, är det vad heter det någonting som eh, som man kan säga som inte blev av, det är ju att eh, Cynthia Rothrock skulle vara med i den här filmen som en av eh, Amazonerna i slutstriden där. Då. Men på grund av Jackie Chans eh, skada och att de var tvungna att skjuta upp inspelningen så dök hon inte upp i den här filmen. Fan, det är, det är bittert. Ja, det, det är hårda smällar alltså. <laughs> det var det den här filmen saknade. <laughs> Definitivt. Ja, men vad säger du? Ska vi bara ta och snacka lite grann om ja, några välvalda delar av filmen? Eller vad säger du? Har någonting annat som du vill ta upp så det är rakt av? eller? Ja, jag har en grej som också, när vi pratar om så här, upplevelsen av filmen, som kanske också bidrog till att jag inte riktigt älskade den. Jag har ju pratat tidigare här om eh, när jag var på biotrean och såg eh, Dunkirk eh, gjorde av en viss regissör. Onämnbar regissör. Ja, han är, han är så obskyr så jag vet inte vem som jag ville nämna hans namn så att säga. Kristoffer Nollan eller något åt det hållet. Ja, han var tvungen att personligen hyra ut Biotreen i Piteå för att någon st ställe skulle visa hans film på storduk alltså. <laughs> Exakt! <laughs> ja, vi har ju berättat det innan, när, när man är på premiären av filmer, eller i, i alla fall när de har börj, första dagarna, så går ju äg, ägaren till Sveriges bästa biograf, eh, Biotreen, och upp och drar lite kurios och hälsar välkomna. Och den kuriosan var ju då som bekant att de använde eh, Christoffer Nolans eh, klocka eh, som ljudeffekt i, i soundtracket i genom hela filmen tickandet från den alltså. Och efter när han sa det så kunde jag inte tänka på någonting annat än det här jävla tickandet genom hela filmen. <laughs> jag, vet, jag vet inte om det finns någon namn för det syndromet eller vad det är men... Och samma var det här, jag har ju kollat på, vi kommer att prata om Rush Hour-filmerna i ett avsnitt längre fram. Och då lyssnar jag på kommentarsspåret där Brett Rattner sitter och snackar om filmen. Och han berättade då att för att ge fightscenerna lite extra piff så har Jackie Chan ett eget recept på damm som han stresslar på sina fötter vilket då gör att varje gång han sparkar någon så puffar det till ett litet rökmoln. Och det är någonting sånt där som alltså, man hade ju aldrig ens tänkt alltså, noterat det om inte han hade sagt det. Nej. Men nu går jag runt nu, nu sitter jag och letar efter Jackie Chan när han har så med fötter och du vet att han ska sparka någon. Och, och, och det var ju så i den här filmen också. Det är kritvita fötter av damm och så sparkar någon och så blir det, det är ett rökmål när han sparkar dem i bröstet eller, eller vad det nu är. Det, det, det här så. ser ut som en film som är inspelad i en krigszon för dig. Du vet urbombade byggnader och allting och Jackie Chan med dammiga fötter går omkring där och bankar i den folk. <laughs> Alltså nu han, han har lite förstört Jackie Chan-filmen för mig känner jag, för nu sitter jag och letar efter de där damma jävla och vi ser det lilla rökmolnet som uppstår varje gång han sparkar lite litet ett slag. Och nu, nu har vi spridit det vidare till våra, våra lyssnare. Ja, spoiler alert eller vad man säger. Förlåt kära lyssnare, men ni kan ju försöka radera det från era minds nu framöver. Alltså jag vet inte om det är en grej som jag skulle störa mig på, men jag kan förstå det. Är man, det är man... En sån som hakar alltså det, upp sig det, på sådana där speciella grejer. Så det, det behöver inte vara, så det kan ju vara vad fan som helst. Och så hakar man bara upp sig på så går det inte att släppa det. Nej, alltså det, det är inte så att jag står mig inte på det. Men jag det är så fascinerad av det. Han har ett eget hemligt dammresätt Och går och dammar ner sina fötter. Då undrar jag också, så här, som ni pratade om, Over the Top, om det fanns någon snubbe som skötte eh, eh, svett hade buckets med svett som man hällde över skådespelarna. Mm. Jag ser, det måste ju finnas någon dammsnubbe då, som Jackie Chan har som springer runt och dammar ner hans fötter mellan nästa <laughs> slag liksom. Förste fotdammare. Exakt. <laughs> ja det är fan på sig, vet. Dammexpert åt Jackie Chan. Ja exakt. Det är inte vilken snubbe som helst som kan få den rollen. Nej. Så det, till skillnad från klockan som jag störde mig på, så det här står jag mig inte på, men jag är fascinerad. Men jag sitter ändå bara och letar efter dammiga fötter hela tiden. <laughs> det, det, det bästa det, skulle ju vara om man fick veta att det är bara gick i tjänst och fick använda det där dammet också. Du vet, alla andra fick nöja sig med third-grade-dust ungefär. <laughs> <laughs> ja men, ja, men det, är, det är säkert så. Jag tänker att det är som är Coca-Cola-receptet eller något sådär. Det är bara en eller två i världen som vet om det. Och... De får aldrig vara på ett plan samtidigt ifall det skulle störta för de försvinner receptet. <laughs> Exakt! <laughs> Och så han gör en sån här, han köper in massa grejer som man inte ska kunna räkna ut hur mycket han har av varje dammkorn. Utan han tar in damm från Bosnien, Sverige, Uruguay bara för att finta bort folk. Och så använder han bara ett sorts damm för att mixa ihop den här superdamm han har. Kemiskt korrekt blandning. <laughs> <laughs> I Exakt. Mean, I mean, jag älskar sånt där. ett hemligt recept på damm. Det, och det dammar som fan, inte minst i slutfighting av den här filmen. Kan jag säga. Mm. Uh, men nog om det. Vi, vi går vidare. <laughs> ja, men som sagt, jag tänkte att vi tar och snackar lite grann om uh, några underbara scener i den här filmen. Det känns som att man måste ju börja i början av den här filmen helt enkelt. Alltså, jag Chan har, vi börjar mitt i en actionscen här på att säga. Jackie Chan har infiltrerat en, Som ska det, ett mänskligt offer. En grupp afrikanska infödingar har fäst en kvinna på en trästolpe helt enkelt och jag förutsätter att de ska offra henne. Och han är där för att skäla ett svärd helt enkelt. För att träda det svärdet så det... Han lyckas eh, kajka, han ska åka en linbana, Över till en staty för att nå svärdet. Men han lyckas eh, kajka huvudet på en staty. Och eh, sätter sitt eget huvud där och gör lite minspel för de här infödingarna. Eh, vilket jag tyckte var eh, ganska så underbart. Alltså den här scenen känns så icke PK i dagens läge måste jag säga. Eh, där det verkligen känns som de här eh, osiviliserade människorna. som kommer Yeke Cheyenne och bara hånar dem för det. Men sen får vi den här som kallade actionflyktscener alltså när han lyckas sno åt sig svärdet och ska fly och gör det här stuntet som vi pratade om tidigare där han nästintill dog. Alltså han, han flyr, han hoppar från en liten, som man kallar terrassen av, avgrunden, så kallad, hoppar över det, grabbar tag i en trägren och sen bara hoppar vidare så att säga. Och eh, han lyckades tydligen göra det perfekt första gången men han ville göra en andra tagning av den. Och eh, då brast grenen och så typ föll han rakt ner fem meter eller någonting sånt och slog, eh, slog hål i huvudet helt enkelt. Och det är så jävla bittert för att alltså, om man ska göra det så vill man göra det. Det ska ju vara så här ett gigantiskt stant som ska se mäktigt ut på, på duken, inte det här. Eller vad alltså, ja men precis, och det är det som, fast det, det måste jag ju säga, det är en sån där grej som bara det är inget fel med stuntet egentligen. Problemet är bara hur det är filmat, för det är en rejäl close-up. Det här skulle lika gärna kunna vara en halv meter över marken. Man har ingen mm. som helst känsla av att det är fem meter över marken, för det är filmat så tajt in på. Hade de bara dragit bort kameran en liten bit så han fick den här känslan av att oh shit, alltså här, det här är högt, då hade det varit en helt annan grej. Men det får man inte här, så att det känns verkligen som att han höll på att mista livet för ingenting faktiskt. Exakt. Jag håller med. för Som du säger, det är filmat som man, man tänker att han lika gärna kan hålla i en vanlig kvast eller någonting. Alltså typ den, så högt ser det ut att vara. Ja. Men det är klart, de hade kanske inte det. Å, å ena sidan, typ, varför tar den risken om det är så jävla, om det knappt syns på duken? Men samtidigt så räknar du kanske inte med att någon ska stryka med när man gör sådana grejer. Jag vet inte. Nej, precis. Och andra sidan kan vi tycka, nu vet jag inte, det, det är väl kanske det som är stuntgrejen, men man kan ju tycka att de borde haft någon typ av säkerhetsnät eller någonting under istället för att de bara faller fem meter ner på marken. Eller att de hade haft liksom ett speciellt träd som de visste skulle ta av vikten hans istället för bara, okej okay, det här är ett träd som växer här, ja men det, det funkar säkert skitbra att bara svinga från det. <laughs> ja. Ja, fy fan. För att tänker om man jämför så här. Det var väl Tom Cruise va? som skulle hoppa med denna hustak. Där han foten när han landade. Ja, precis. Det är väl... Ja, vad är det? Mission Impossible 5 eller vad den är. 5 20. eller 60, ja. ja, whatever. Ja, men precis. jag har helt rätt där. Han hoppar från ett hustak och tar tag i väggen och typ slussänder anken eller vad fan det nu var. Så det är därför att det typ haltar resten av filmen. Det var. Ja, exakt. Det man behåller den där... De behöll väl den scenen, för man helt plötsligt började han halta i vägen Han fortsatt springa trots att foten är typ bruten. Ja. När han slog i väggen. <laughs> Exakt. Men, men då känns det ändå mer värt att det är med på, i filmen också. Ja, det är i och för sig det här också på ett sätt. Vi kommer till det senare. Men det hade ju känts mer värt än det här. Bara en throwaway scen i mina ögon. Ja, men definitivt. och sen är det ju alltså Det är ju ändå en stor höjdpunkt i den Mission Impossible-filmen. Alltså det är ju typ filmens stora jaktsekvens. Där det händer. Så att det det, det, det... det funkar ändå som ett crescendo till den om man säger så. Det har byggts upp den här biten när han flyr hela vägen och till slut så ska han hoppa över det jävla hustaket för att klara sig. Det byggs upp till någonting. Här öppnar du bokstavligen talat filmen med det här. så det har, Du har ingen känsla av att det öppnar eller att du har något allvar i situationen egentligen. Det, och Det är ju det som är grejen också. Därför att det här är ju en komisk scen. Alltså du, du har de här uh, osiviliserade in, uh, infödingarna. Han låtsas att uh, liksom för att frysa så ger han dem en ölburk och så dricker han. Den öppnar sin egen öl och dricker den och så visar det sig att uh, ölburken som han gav dem var en rökgranat och sånt där. Uh, det, det är ju inte en sån här uh, allvarlig jaktscen eller någonting åt det hållet. Det här är ju en komisk scen. <laughs> det är inte så här Brandon Lee han blir pepprad i. For real i The Crow och Nej. Alltså. Nej, men... så Så nästa gång Jackie när och har tänkt vara med om en ditt så alltså, välj rätt scen och gör det så att säga. Exakt. Och om du också lyssnar på skarp den här podden oss... så är du väl, mycket uh, välkommen att vara med i den. <laughs> ja, är du tillräckligt bra men... för Brett Är du tillräckligt bra för filmsmakarna? Nej, men, är det någonting man ska kritisera skådespelare för så är det den här typen av grejer. <laughs> Ja men ni, ni lyssnar, det låter galet när vi säger det, kanske men ni fattar vad, vad vi menar förhoppningsvis. Vi är inte kända för våra otroliga sinne för humor men det betyder inte att vi inte har ett otroligt sinne för humor. Och vi jobbar aldrig med i ni gäller, så. Det kan man ha i åtanke framöver. <laughs> Jag tycker en, en annan grej som var jävligt märklig är den här antikrundan budgivningen. Mm. Där Jackie Chan gömmer sig på ett, ett tak. När den här budgivningen pågår. Och typ viftar till en annan snub att han ska bjuda mer eller mindre. Eh, vad fan Nej. var poängen med det egentligen? Ja, men det är bara för att visa. Det, det är ju ännu en gång. Det är bara för att visa att han är lite Pengakos, För han säger det senare i filmen också. Just det där när skurken frågar vilken gud tillber du. Och han säger liksom my god is money. Alltså det är det som är grejen. Den där snubben är ju... Eh, han, han är ju där för att eh, trissa upp priset på varan som han själv vill sälja. Det är därför han blir, eh, det är därför han säger att eh, öka priset lite grann och snubben bokstavligt dubbla priset från, var 150 000 dollar till 300 000 dollar. Så han liksom får en hjärtattack till Men det, det är det som är hela den poängen. Jag tror att det är bara där för att visa att det, dels är han lite skruppelfri om man säger så, och dels så är han väldigt pengakåt. Ja, oh. oh, ifray. I... Det kan väl ske på, på något plan då. Men jag tycker ändå det är jävligt kul. Det är som att de skulle stå i det här... Har du sett det här som det heter på svenska? Aldrig någonsin hört talas om det. <hör> Okej. Okay. Alltså det är ju en, en serie semi-fake där folk som hyr förråd i USA och sen när du glömmer bort att betala sista paymenten då får de som äger det här storaget Eh, aktionera ut eh, ditt förråd och allting i det till högstbjudande. Okej, okay. <laughs> det låter fan kul. <laughs> ja, ja, men det är jävligt kul. Jag har sett typ 20 säsonger, det finns typ 20 säsonger där som jag har plöjt igenom. <laughs> <clears throat> det, blir, det är stage att ibland när det är typ, åh, oh, här har du en, det fanns en diamant i det bland de här skitiga kalsongerna i princip. <laughs> men, <clears throat> Men, ja, bara, men bara tanken på att han skulle göra så här hemliga signaler att någon som skulle stå där och buda. När de budar då står de runt där förrådet och så är det en snubbe som bara going once, going twice. Det, det känns bara efterblivet. Men ja, jag köper din förklaring. Jag älskar också, nu ska jag ärligt säga, jag har noll koll på hur sådana här high price aktioner fungerar. Men jag tyckte att det var väldigt... Intensivt pris, alltså prishöjningen var väldigt intensiv. Det var steg på 5000 dollar. Det var Jesus Christ. Men kanske... Ja. Vad vet jag, jag är en fattig svenne och jag har noll koll på hur sånt här fungerar. Men jag tyckte det kändes jävligt saftigt alltså. Ja, men vad, vad hade en auktion med Götts klädsel? Hur, hur hade buden sett ut? Ja, det... Hade det varit 250 kronor? 250 kronor och taget, första, andra. <laughs> Guds bröstplåt. Ja. Ge mig 252 kronor. 255 kronor till Gösta där borta i Öres. Gå på första, andra. 254 spänn! <laughs> Taget. 254,50. Får ett sus den publiken. 254,10 öre. Ja, jag älskar ju också den här, här får vi ju faktiskt bakgrundshistorien till den här uh, Armor of God alltså. Där vi får veta att uh, Gud, inom citationstecken. Uh, Jävligt stora citat. <laughs> kläddes i den här dräkten för att besegra demonerna. <laughs> ja, alltså, jag, jag har aldrig, Jackie Chan har aldrig slått mig som en sån där överdrivet religiös snubbe, men uppenbarligen. Ja, ja, här tar jag verkligen ställning. Lite av hans dogma kanske. Mm -hmm. Passion of Christ. Blandat med Indiana Jones, blandat med ja. Passion of the Chan. Djävulens advokat kanske. <laughs> ja, alltså, ja, jag, jag måste säga att jag tycker om den här, den här uh, auktionsscenen ändå. Det, det är som den där uh, blandningen mellan lättsam humor och det där. Alltså, det, det, är liksom, det är inte djup humor på något sätt, men det är en sån där... Uh, alla kan ändå tycka att det är underhållande grej, kan jag säga. Det, det här känns som Jackie Chan-humor, alltså som du sa tidigare. Det är, inte, eh, det är ingenting, det kanske inte är någonting som åldras sådär överdrivet väl egentligen, men samtidigt så kan jag tycka att det, det, är liksom, det är precis den här typen av humor som gör att Jackie Chan är lite grann av en mänsklig snuttefilt. Man, man vet som lite grann vad man får när man ser en Jackie Chan-film. Ja, exakt. Han är inte, försöker inte bara vara match och sparka huvudet av folk, utan eh, han kan andra grejer också. Han har lite distans i alla fall. Ja, ja exakt. Ja, men så är det, det den, även om man kanske inte fattar allt så funkar den väl typ i alla världsdelar. Du behöver inte kunna eh, kantonesiska eller vad fan om du pratar i den här filmen för att fatta det är roliga. Så det Nej, precis. Alltså, det, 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 det är ju det som är Jackie chan storhet. Han, han gör ju verkligen filmer, även när han gör Hongkongfilmer så gör han filmer som funkar med en, en bred publik om man säger så, en bred internationell publik. Ja, som sagt, kampsportens eh, Mr Bean. Exakt, exakt. Ja, men från det här så går vi ju vidare då. Alltså han uppsöks ju av eh, sin före detta kompis, eh, spelad av Alan Tam. Och även här så har vi en karaktär som heter samma som skådespelaren, han heter bara Alan. Det, det, ja. det känns lite, lite lathet måste jag säga här. Så alltså då kunde jag hitta på namn till några stycken i alla fall. Det kanske talar för att Jackie Chan inte har så stor erfarenhet av regissör. Åh fan, måste man hitta på karaktärsnamn också? Jag tror man bara ska köpa vad riktiga ser. Alltså jag tror att grejen här är att Jackie Chan försöker övertyga oss om att han är den här karaktären i verkligheten. Ja, <laughs> just det. Ja, det är en sån här Neil Breen-film. Ja. <laughs> Exakt. Red letter media referens, men det kanske är två personer som fattar. En snubbe som gör högst amatörmässiga filmer, bara smeker sitt eget ego och vill få sig själv att verka bättre, så bättre som möjligt. Ja, exakt. Med... med spela huvudrollen i sin egna film. Och skriver det. dem, och regisserar dem. Han, han är <laughs> a regular Jackie Chan, alltså. <laughs> ja, det är fan. Ja, men så det är sagt, han, han uppsöks av sin före detta kompis får att veta att tjejen har blivit kidnappad och de, de måste leta reda på resterande delar av armor of God och det är ju en snubbe, en baron. Var han en baron? Högst <laughs> oklart. Han, han är rik i alla fall. Ja, precis, en rik snubbe som har köpt dem så att de uppsöker honom. Eh, och här får vi den här, jag tror att de var, jag vet inte, det kanske bara jag som är dum, jag tror att de fortfarande var i Paris, det var så jag tolkade det. Men sen så när de kommer till eh, hans ställe så har han en eh, skylt på, på tyska <laughs> som säger i stort sett varning <laughs> ja, för rovdjuren. Vad fan är det <laughs> <laughs> Jag tyckte det var, ja det var sådär, ja. okej. Okay. Det är kanske är så här omvänt som Hollywood även bryr sig om det är ryska, svenska eller finska? Det är ändå ingen som kommer märka skillnaden. Nej, här är det typ skitsamma. Det är ingen som ser skillnaden på Tyskland, Frankrike, Sverige eller ja, whatever. Exakt. Ja, nej, men de kommer dit. De introduceras till den där snubben och försöker, vad ska man säga? De försöker få tag på, försöker övertala han att få ta delarna av den här uh, Armor of God helt enkelt. Det här är ju, vad ska man säga? Det, det här känns som hur man tror att rika människor bor. Eh, när man inte har någon aning om hur verkliga livet ser ut om man säger så. Än en gång, jag är en fattig jävla Sven. jag kan ha noll, noll koll på det här. Uh. Men den här snubben bor ju bokstavligt talat på ett museum. <laughs> <laughs> ja men det, det är så. Han tjänar eh... Över en mil per år. Och då bor man så här. <laughs> alltså, jag tycker, alltid, tycker det är speciellt om alltså, när de till och med har kommenterat. Ja alltså, du, du har alla de här sakerna. Till och med Armor of God-delen. De bara ligger här på soffan ungefär. Ja men det, det, liksom, det, det är lugnt. Vem skulle ska kunna ta sig in här? Jag har 25 hundar och tre stycken pantrar. <laughs> ja också jävligt märkligt. Ja. Å andra sidan. Det är... alltså, det, jag tycker... Jag tycker om implikationen där, att okej, när, när kvällen har lagt sig då bara släpper en lösande de Ja, och det, det slår ju faktiskt Mike Tysons vita tiger får man säga. Men det jag skulle vilja snacka om den här snubben, det är ju bilen de kör. Ja, ja, absolut. Alltså, jag, och inte av den anledningen som du tror, utan det här är den mest... De har ju tagit fram någon slags prototypbil tror jag för den här filmen. Och det är omöjligt att missa att det är Mitsubishi som har gjort den för att det är den mest cyniska produktplaceringen jag har sett i hela mitt liv typ. Alltså de, de har som skapat bilen där grillen är så jävla stor och platt så att deras märke ska synas så jävla mycket som möjligt genom hela filmen. Så det är som ett enda stort Mitsubishi-märke som färdas på skärmen i typ en halvtimme känns som. Den här bil, bil, scenen Jag tycker det var jävligt kul. Det var som bara, hur bygger vi en bil som är som en stor anslagstavla så alltså, vi får så mycket reklam som möjligt. Här har du den. Jag säger, jag säger bara att de har tagit inspiration av Bond här när det kommer till Bond och Aston Martin. Ja, alltså det ser ut som en... Blandning av den och DeLorean skulle jag säga i Tillbaka till framtiden ändå. Mm. Lite de vibbarna. Ja, nej, men det... <laughs> jag håller med där alltså. Det, det... Om vi säger så här. Då. Det är väldigt ögonfallande. <laughs> <Men sagt. laughs> ja, det är omöjligt att missa. Jag <laughs> sen uppskattar jag filmer också. Jag tror jag att du berättade någon gång, det finns ju en sån här Knight rider avsnitt med David Hasselhoff där bilen ska flyga över andra bilar och så är det så dåligt film att man ser rampen som de kör upp på innan den kör upp på två hjul <hör> eller liknande. Och jag älskar ändå att här skäms de inte för någonting. Här har de typ snickrat ihop två ramper när de hoppar över en bro eller någonting. och bara visar rampen fully fledged och även rampen när han landar. Och så har vi det klassiska så här tomma kartonger. Eh, tomma pappkartonger som åker igenom också. Jag kan, jag kan uppskatta formel 1A när det gäller sådana här uh, fighting-scener så på 80-talet. Ja, alltså, det, det som jag kan uppskatta med den grejen, även om man ser ramperna där och även om de där tomma kartonglådorna är liksom, som du säger, Formulär 1A. Jag uppskattar det bara för att då vet man att det var någon jävel som gjorde den här skiten på riktigt. Ja, ja men det håller jag med om. Ja men det, det, det tillför någonting. Det, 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 det man förlorar i illusion vinner man på street cred på något sätt. Ja men exakt. Det, det är liksom brass balls så att säga. Man vet att det var någon som hade jävligt stora khanes och eh, förmodligen en jävligt liten bonus för att göra det här men ändå riskerar livet. Ja, det var ju ett Jackie Jean själv som körde över den jävla bron. Det kan jag fan på. Ja, jag skulle vara jävligt besviken om det inte var han. Och sen när du nämnde James Bond antar jag att du menar den stora hårfönen som vecklas ut i bilen. <laughs> det ser ut som, så här, som man ser i 70-talsfilmer när gamla tanter sitter och liksom med, vad fan kallas det, papillotter i håret. Ja. På någon på sån här frisörsgrej. <laughs> ja men alltså det när du har Ja, vi, kan komma, det, vi får ju det här gigantiska stuntet och eh, då blir vi efter. Det måste man ju säga, alltså den här filmen är ju faktiskt fylld av, och eh, ska säga, även om det är mycket action så är det ju inte kampsportsaction som vi pratade om tidigare utan det är ju ändå ganska vanlig, mycket vanlig action, alltså eh, biljakt, eh, lite skjutande och sådana där grejer. Alltså det är inte. Mm. Vad heter det? Det är inte bara kampsport all the way. Men här får vi den där. Som jag sa, alltså, de har ju snott det här rakt av i uh, The Dark Knight. Alltså när de är ihopträngda på en bro. De har uh, två bilar som kör mot dem, en från varandra ända. Och uh, Jackie Chan hoppar upp i knät på sin kompis. Och sen så delar sig bilen. Och så kommer de ut i en sån här liten uh, enmansfarkost. Uh, som de kör runt den ena bilen på och flyr. Vad heter det? Och den där saken ser ju ut som en mobil grej, alltså. <laughs> ja, minns jag fel. Det kanske inte blir exakt samma sak, men var det inte i Michael Keaton-Batman också att bilen blev supersmal på något sätt? Att jag åkt, alltså en del av bilen ja. körde vidare. Ja, men precis. Alltså det, det är ju, det, de gjorde en liten omvänd grej där kan man säga. Eh, jämfört med Dark Knight. Dark Knight då får du ju motorcykeln som är inbyggd i bilen så att säga. Eh, Vilket jag skulle säga är mer liknande den här. Då. Men i gamla Batman-filmen så är det när han kör in i den där gränden. Att han gör bilen smalare på något sätt. Ja, just det, typ karossen lossnar ja. på sidorna eller någonting. Jag ja, precis. Och här blir den till en mini go-kart Eller famskare. <laughs> Exakt. Och så får vi till och med en explosion Ja, just det. Alla amerikanska 80 alltså Två bilar som kör in i en tredje stillastående bil och allting goes up in flames. Ja, det, det är Rennie Harlin-style, det gillar man ändå. <laughs> man älskar det, herregud. Jag vet inte, det kanske och... bara är jag, men det känns som att just när det kommer till asiatiska filmer, sådana här explosioner är inte så jävla vanliga ändå. Nej, ja, men vi, vi, vi pratade om det innan vi körde igång här, att den hade ju en bra budget ändå. 15 miljoner dollar 86. Jag vet inte vad jag skulle motsvara idag, typ en halv miljard eller någonting. <laughs> jag, vet jag vet inte om det kanske är så mycket, men med tanke på den tidsperioden känns det definitivt som en, en ansenlig summa. Ja, jag, får mig jag kan inte hitta det, men jag får mig att det läser någonstans att det var dyraste filmen i någon världsdel någonstans just för då i alla fall. Oklart om det stämmer, men den, den hade ju det är betydligt högre budget än Drunken Master om man säger så. Och det märks ju. <laughs> Definitivt. Ja, men det skulle ju faktiskt inte förvåna mig. För jag menar vid det här laget så var ju... Jackie Chan ändå på väg att bli en... Eh, vad ska man säga? Household name höll jag på att säga. Eh, även om han inte hade riktigt nått, eh, nått den statusen. Men här hade han ju ändå börjat komma i... Vad ska man säga? Få internationell eh, recognition. Han pratar ju... Jag pratar ju om att eh, även när de var i Marocko och spelade in, alltså Nordafrika där, eh, så vart han igenkänd av folk. Ja, men jag vill minnas att han hade gjort några floppfilmer innan här och att det här blev som eh, lite make or break med tanke på budgeten och så vidare. Och den, den, blev ju, den gick ju bra typ utomlands på videoförsäljning och sånt där. Kanske inte hit på bio i hemlandet och så vidare. Men samtidigt så har jag fått med att jag läst att den inte gick så bra som man hade hoppats på ändå, men helt okej. OK. Sett i budget. Det måste, det... Vi, det, det måste vi dessutom nämna, alltså enligt Wikipedia i alla fall så blev den här filmen väldigt populär i Ungern av alla jävla ställen. <laughs> jag, jag vet inte vad man ska säga om det där, men alltså Wikipedia specifikt säger att den sålde 464 200 biljetter i Ungern. Ja, det säger en hel jävla del något. <laughs> <laughs> Man vi googlar väl deras population just nu var 9,7 miljoner så det var ändå en stor procentandel av befolkningen som gick och såg den här jävla filmen. Ja, men precis. Och då får vi säga, för du hade lite trivia där om Russia Hour, eller hur var den? <laughs> just det. Jag äger ju alla tre på DVD och på den tredje filmen så står det, är det liksom istället för bästa filmvalet eller vad det kan stå, så står det över hundratusen biobesökare, utropstecken, något i det hållet. Som att bästa biobesökare i Sverige är jävligt bra. Och det kanske det är, jag vet inte. Men det låter ju inte jättemycket måste jag säga. Men då kan man ju slå fast att den här filmen var ju fyra gånger så populär i Ungern som Rush Hour 3 var i Sverige när den kom ut på bio. Exakt. Det, det säger ju ändå någonting. Ja, det säger någonting. Jag är det säger på någonting vad... tveksamt om vad det är, men om inget annat så är det väl att <laughs> Armor of God är fyra gånger mer populär än Rush Hour 3. Ungern har bättre smak än svenska. Det är väl kanske det vi kan säga. <laughs> Det hade varit underbart om den här filmen hade, om vi hade fått någon samma statistik för hur den gick på bio i Sverige. Jag vet inte om den har gått på bio, förmodligen inte. Men om den hade, hade gjort det så hade det hade stått typ 20 000 biljetter sålda. Ja, så över tusen biljetter sålda, eller över tusen biobesökare i Sverige. Så att säga. ja Jag vet inte fan, 100 000 i Sverige, vad säger jag? Alltså det, jag säger det som en besvikelse, men det kanske... Det, så, alltså det, det känns som så svårt att veta när man inte har någon aning om hur mycket folk egentligen, hur många som egentligen går och kollar på filmer. Det, det är ju det. Alltså hade man, för någon, någon gång i sänder så hör man ju ändå från, eh, från Amerika, alltså Hollywoodfilmer där, att den har dragit in så och så många eh, besökare. Men det känns som, det är ingenting som man hör om filmer i Sverige. Åtminstone inte vad jag läser. Jag är jävligt nyfiken på hur det funkar det där när man rapporterar in hur mycket en film har dragit in på bio. När typ Sverige-ransonen ska, alltså hur mycket behåller biotrean med min biobiljett och hur mycket går straight to Disney och så vidare. Alltså, jag är jävligt nyfiken och vad som räknas som en succé. Det är ju inte som ett album, okej okay, nu har den sålt två miljoner ex, nu får du en guldskiva eller någonting utan jag önskar att vi hade det i så värld, det hade varit jävligt intressant att se ja. istället för pengar hur många som har sett skiten. Ja men precis. Så kudos till eh, ungarna. Exakt, kudos till ungarna för deras eh, utmärkta smak. Ja men ju vi måste ju fortsätta med filmen. Alltså de, eh, de tre som det har blivit nu. Alltså de övertalade den snubben, baronen eller countern, eller vad han heter, att de ska få låna hans eh, delar av Armor of God och eh, i utbyte så kräver hans eh, dotter att få följa med. Och de reser in i Ja, Jugoslavien enligt vad heter det enligt Wikipedia. Jag vet jag, jag kan inte säga att jag uppfattade det i filmen än <laughs> en gång. <laughs> det är högst klart. Det är som att filmen tänker bara ja, men ni får fan gissa själva vart vi har sett till bakgrunden och så vidare. Ja men precis. Men de, de reser in i Jugoslavien i alla fall för att infiltrera den här munkorden helt enkelt. De, Alan som har fått ett Säga. Han har fått information att han ska vara på en sån här speciell plats med delarna av rustningen i en, en säck. Och så kommer han att bli kontaktad. Och då inser de ju att den här gruppen som har kidnappat tjejen är en religiös sekt. Och efter det så försöker de ju då infiltrera den där sekten genom att de bankar ner två stycken medlemmar där medan tjejen givetvis får klä ut sig en prostituerad därför att de är, de är den där religiösa typen av sekt som tycker om sex med prostituerade. Ja, det är jävligt konstig. Påminner mig lite om är Scorpion King vi snackade om en gång när Michael Clark Duncan ska passera som en prostituerad. Ja, <laughs> just det. <laughs> Det är det snott i dag härifrån kanske det också? Alltså det, det är ju inte utan att man börjar fundera var de har fått inspirationen. <laughs> <laughs> men, men när du säger det där, Kommer jag tänka på, du, det här, den här filmen hade tjänat på det man har fått se. Jugoslavia 800 Zulu, eller vad det brukar stå. Mm. Den och så vidare. James Bond-aktiga, eller Mission Impossible kanske mer. att veta att vi är här i världen, så att säga. Det hade varit mäktigt. Alltså det enda jag, jag kände här efter att vi såg Drunken Master och Jackie Chan fick visa sin feminina kung-fu där för att vinna <laughs> dagen. Det är ju att han och Ellen skulle också varit utklädda till prostituerade. Det hade ju varit. Mm. Exakt, Michael Clark Duncan. Eller var det till och med Peter Navitjosovsov på när jag tänker efter som skulle passas alltså Nej, är det prostituer? inte Peter oss också på som, som han ska övertala är. Att han är den prostituerade för. Ja, jag är lite förvirrad nu, men vi, ska, vi säger bara Sir Peter när vi tar oss på och så går vi vidare. Sant, sant, sant. Ja, det är jävligt märkligt att det är prostituerade alltså. <laughs> Han ska låtsas, va? Det är så man tar sig in. Och så sen, Jackie Chan, nu pratade man om att han skulle bli kanslad efter Drunken Master. Men han blev ju efter en viss replik här. Typ I'm gonna show you. I'm gonna what show you how to be a prostitute. Eller be a ja. whore till och med tror jag han säger. Ja, och så bara och upp henne. <laughs> Eller hångla upp en tvångskysser kan man säga. Ja, precis. Ja, alltså han är lite, han är lite dirty old man alltså, trots att han var i typ 30-årsåldern här. Mm. Han kanske är det svinet som vi tror att han inte är. Ja, vem vet, <laughs> vem vet. Det var ju magiskt att visa att han regisserade, tog på sig regissera filmen enbart för att skriva in den scenen också. <laughs> jag såg på IMDB, han hade tydligen sagt att när tjejen, Lola Forner, som skådespelaren heter, hon fick rollen därför att hon var den enda europeiska skådespelaren som de kände till. <laughs> ja, då var man jävligt peppat på det. <laughs> Ja, för hon hade ju varit med i, vad heter Wilson Mills tidigare. Så att de, de hade väl typ någon sorts kändom om, hon, om henne. Så att, ja, fick hon den här rollen också. Jag tycker hon är helt okej, okay, inte vet jag. Det är inte så att det här är en film som kryllar av fantastiska skådespelarprestationer. Om vi säger så. Den är inte dålig på något sätt tycker jag. Men alltså, det är ju inte... Det, jag det, står det, inte det är inte inte med den att... karaktären i alla fall. <laughs> ja precis. Nej men det är ju inte direkt så att jag förväntar mig djup dramatik här om vi säger så. Nej men vi får förvånansvärt mycket av den vad jag ska jag säga. Mm -hmm. Det här triangeldramat. Jag, jag tycker inte ens det har varit att nämna den här skiten. <laughs> tycker... ja, det man kan säga där det är ju faktiskt att... Uh... Där får vi lite mer av Jackie i sin asshole därför att de börjar säga. så alltså, jag vet inte, är, är det ens meningen att uh, jag ska rädda henne när hon inte ville ha mig och alla de där grejerna? Ja, exakt. <laughs> <laughs> hon är kidnappad av en mordisk kult. Och du är det den enda som ska rädda henne. Nah, jag känner inte för det. Hon vill inte ligga med mig för 20 år sedan. <laughs> exakt. <laughs> Ja. Ja, men så är det, han är, han är lite så definitivt i karaktären i alla fall. Ja. ja men precis, det känns som att han har mjukat upp sig på senare dagar alltså. Ja han, När han ville vara goodie two shoes och vägrade spela skurk i Demolition Man etc. <laughs> ja det är ju samma det här om, om man ska rädda sin polare eller ej. Bara typ, ja men vi lämnar kvar det för att det är så jävla på att slåss eller någonting. Så du skulle bara sinka oss. <laughs> Jag älskar den biten också när jag bara säger Ja alltså hans kung fu, den är inte så bra att han kan garantera din säkerhet om jag följer med Så för att garantera din säkerhet så måste vi vara färre Exakt! Han kan rädda tre personer men inte fyra Det var hans kung-fru Exakt! Det är faktiskt rätt underbart jag och han, och han håller med också Det är det som är bäst jag vet inte, munkarna här känns ju inte som någon vidare match för herr Kärn. Så att säga. Nej, alltså det, det är ju egentligen... Det. det känns nästan som att vi kan hoppa till slutscenen här faktiskt. Det, det Jag vill är ju... bara nämna en sak med munkarna. Vad är grejen med det här tuggummit? Alltså... Han, under den här fightscenen så har Tugge Ekersen tuggummi. Och han kastar det här tuggummit mot en vägg och, och sen studsar in i hans käft. Och så vidare, alltså massa sådana här meningslösa grejer. <laughs> va, va, va fan vad fan var grejer med tuggummit? Alltså, det, det ser, vet, jag det ser tror... inte så coolt ut som det gör i hans hjärna tror jag. Nej, exakt. Jag, jag tror att det är precis det. Jag tror att det är en sån där grej som ska se badass ut, men som inte är det överhuvudtaget. Alltså jag tror att det här, för det här är ju den där... I alla så här gamla Hollywoodfilmer, du vet när hjälten var den där snubben som rökte cigaretten och såg ut som en allmän badass ungefär. Jag tror att Jackie Chan ville se ut badass på det sättet, men han vill inte göra någonting som är så, så sant som att röka, så han fick tugga tuggummi istället. Och jag ja, men... Han hade slutat röka och använde nikotintuggummi. <laughs> Precis, men det, är liksom, det, det finns bara så många sätt att se cool ut med tuggummi och de, det antalet är noll. <laughs> ja, det, det funkar inte i min bok i alla fall, måste jag säga. <laughs> Nej, det, det kan jag faktiskt hålla med om. Eh, Nåväl, slutscenen säger du. Slutscenen, ja men som sagt, alltså det, det händer ju lite grejer där i, i mitten av filmen, men i ärlighetens namn. Alltså det, det är lättsmält underhållning kan jag tycka, och lite där förvecklingskomedi med de där tjejerna och Jackie Chan som försöker... Visa att han är intresserad men inte för intresserad etc. etc. Det, är, det är en lättsmält underhållning. Men sen har vi de här. Egentligen två stycken slutstriderna. Den första är mot de här munkarna som utspelas i, jag vet inte, deras typ middagsrum. Han spelar skiten ur dem och det är jävligt välgjort. Ja, ja det, det ska ju han det är För mig så. Det som är specifikt med den här scenen och det är specifikt en grej som du inte tyckte om i Drunken Master. Det är just det där när det ser ut som allting är en dans. Och det tycker jag att de har lyckats riktigt bra med att det inte ska se ut här. Här känns det faktiskt som att han slåss. Det är några små klipp där man ser att de tar emot varandra och sånt där. Men överlag tycker jag att den är jävligt grymt bra gjord faktiskt. Mm, det är inte van damklass men det är mycket bättre än i Drunken Master. Också. Det håller jag med om. Men sen går vi vidare till, vad ska man kalla det, den, den riktiga slutstriden. Mot de fyra Amazon-kvinnorna. Ja, och, alltså, och, och här ser det, det här är det riktiga motståndet. För innan det har vi fått de med Lasse Kronér-munkarna. Det är ju som, hur fan skulle de kunna spela Jackie Chan? Det är ju medel, män, <laughs> ofitta män i 60-årsåldern typ som, ja, icke trovärdigt. Men här, Amazonas Wonder Woman-figurer, de... Du jävlar. Ja, jävlar i mig alltså. Alltså den här striden är ju guld rakt igenom. Och vi får ju några sån här riktigt fläskiga stund, så här alltså. Eh, han springer upp på typ en eh, trä, vad kallar det, typ en träbro eller något sånt där. I stort sett en andra våning där de har striden. Och han typ sparkar en av de kvinnorna som bara faller rakt ner. Och man ser verkligen landningen där. Eh, och man ser ganska tydligt också att det inte är en kvinna längre. Men... <laughs> Exakt. Ja, och där. Det kanske på tjock-tv-tiden kanske inte syntes lika väl. Men här är det väldigt tydligt att det är stuntmän i peruk ja. i typ vartannat slag ungefär. Det, det finns ju kanske vissa delar av den här filmen som inte riktigt lämpade sig för eh, high definition-eran, om vi säger så. Men alltså, ja, det ser nästan ut, nu när jag tänker efter, det ser kiss under unmasked-eran, när de två av sig sminket och så vidare. Det ser ut som en ung, fem stycken unga Jean Simmons i klackar som slåss mot Jackie Chan ungefär. <laughs> ja du, är inte helt fel ute där. Men alltså den där jävla smällen alltså. Det, det typ gjorde ont i mig när jag såg den alltså. <laughs> och det, det är samma, vi får typ nästan direkt efter så får vi en annan som typ. Jag tror hon hoppar, eller om hon föll. Och Jackie Chan ligger typ på rygg med benen upp. Och hon typ sparkar henne i ryggen så att hon fortsätter flyga. Och sen kraschade det var också sådär Alltså jag kände det rent i min egen kropp. Alltså det där gjorde ont. <laughs> ja. ja, fy fan. Alltså, det, det här är verkligen en sån där. Uh, ingen nost nonstop. Uh, no holds barred uh, action alltså. Herregud. Det, det är liksom. Det, det, det är det här jag lever för när det kommer till Jackie Chan filmer och uh, kampsportfilmer alltså. De, de här stunden där man verkligen känner. Det, det, det jag känner i min egen kropp så alltså, Det där gjorde fan ont. Jag älskar ja. det. Ja och här som sagt. Dammet flyger i helvete här också. I, I de här scenerna. Och det gillar man också. Alltså det här ser ju ut som en tvättäckta krigszon som sagt. <laughs> det enda som det saknas är liksom den där ensamma babyn som skriker någonstans långt borta som man hör. <laughs> så. Jag måste nämna också revealen här, för att först ser det ut som att det är ett gäng munkar bara. Men så slänger de av sig sina, vad fan kallar man det, munk-outfits Och så är det de här kvinn badass-kvinnorna. Och då väljer Jackie Chan, eller den som filmar, att klippa till närbilder på deras högklackade skor och samtliga personers boobs. <laughs> när de presenterar dem. <laughs> är det typ för att visa... Är det för att få in lite TNA eller tror du att det är för att visa okej okay, det här är inte män utan det här är kvinnor? Alltså jag tror att det där är lite både och. Vi fick ju lite t där i första scenen med infödingarna också. Så ja, just det. Mm. det, det är liksom, men det var ju, det var ju början med det och sen var det en hel film och sen avslutade med lite mer. Så att frågan är, ja, ja, det, frågan det, det är ju också. alltså här egentligen. Inte för att skända Jekikens legendariska namn, men om han i egenskap av regissör var den som klippte till den här sekvensen alltså. Ja, det, det var förmodligen det enda han klippte i filmen. Så att säga. <laughs> det var det enda han brydde sig om. <laughs> We gotta do some reshoots, så åker de tillbaka. <laughs> yeah. Exakt. Ja, det, det får vi kanske aldrig veta tyvärr. Det är en, en <laughs> fråga som tragiskt nog aldrig kommer att få sitt svar. Vi får jag även se en scen när misshandlar någons boobs ett dubbelslag emot bröstkorgen så att säga. <laughs> ja just det. För den där, vi får ju slow motion också, slaget och efterdyningarna så att säga. <laughs> ja just det. Det man verkligen får se att det är kvinnoboobs som man slår. <laughs> <laughs> det Ifall det, det råder real. någon tvekan om den saken. <laughs> Exakt. Oj, jag måste ta göra en ny tagning. Jag måste göra en ny tagning. Jag måste göra en ny tagning. Du <laughs> gick vi har gjort 45 tagningar det här. Räcker det inte snart? Bara några till. <laughs> Jävla misogynist alltså. ja. ja men du. Sen så. Eh, han flyr ju det stället. Eh, kastar iväg lite dynamit. Och eh, hela. Vad ska, heter det? Munktemplet. Kloster. Heter kloster. Ja grotta skulle jag kalla det. Men ja. jag fan grotta slash kloster. Blir levlat med marken. Tack vare hans dynamit. Tillsammans med. Eh, The armor of God. Och eh, vi får ju det här fantastiska stuntet där han på något sätt hoppar från ett berg och landar på en luftballong mitt ute i ingenstans. <laughs> här är också så här, äh, jag måste säga att det är inte så häftigt som det kanske låter på papper alltså. Men... Men, men skitsamma. De, de, de älskar det älskar man här, och här tycker, tror jag vi har ett bevis på att det är Jackie som regisserat. Stuntet går ju inte 100% som de har tänkt sig. Alltså, han, han hoppar på den här ballongen, sänks ner vid någon lina. Eh, men det tar väldigt lång tid för honom att, att dra sig in till korgen och de andra. Alltså, det, det, <går> det känns som att de kunde bara göra det här en gång. Och mm. de bara, istället för att klippa till att vi får se dem svinga som en cool badass in i korgen. Eh, så får vi se hela stuntet från utsidan. Och, och det är lite kul sådär. Eh, men det blir också, och det är ju verkligare än eh, det jag beskrev innan. Men, men det blir också såhär, en vanlig regissör hade nog inte valt att klippa det på det här sättet. Det gör du bara en snubbe som är stolt över sitt stunt. Ja, men alltså det... Jag kan ändå känna köpa det. Men å andra sidan, det som är grejen här. Det, det är ju bara den där känslan av att man vet att någon gjorde det på riktigt. Men ha, det, det här skulle jag säga, det slår mig nu när vi pratar om konen när Arnold ska svinga någon sån här eldbägare och bränna ner slottet i slutet. Men han missar. Och det, tar, och, det för långt, och det tar lite för lång tid för att det ska börja brinna. Det är lite samma här känner jag med, med när jag tänker efter. Det tar lite för lång tid för honom att ta sig in till, till korgen. Ja. Och sen, det här är, tror jag aldrig jag sett i en film heller. Eh, innan, och filmen slutar ju typ när han kommer in i den här korgen. Eh, men innan, innan den scenen är slut, då får vi en split screen där vi får se typ stund som har gått fel. Eh, eller hur de gjorde stund sen i filmen. Så det, det börjar rulla ett bakom kulisserna grej under tiden som vi fortfarande i bild ser den riktiga filmen tar slut så att säga. Ja, men alltså det, det där är intressant. Vi får ju bokstavligt ta att de är fortfarande kvar i luftballongen. Vi får de här misslyckade stuntsen på halva screenen, på halva delen av skärmen. Och ja. vi får eftertexterna samtidigt. Det är som att filmen kan inte riktigt bestämma, ska den fortsätta, ska den sluta, eller ska jag, vad ska jag visa här egentligen? Så istället för att ta ett beslut så gjorde de bara, nej, vi visar allting. Exakt. Det känns ju som ett 100% Jackie chan ego beslut alltså. Börjar visar sig själv att han har gjort de coolaste stansen. Och han vill försäkra sig om att vi har sett dem för att han börjar visa dem innan eftertexterna rullar så att säga. Och samtidigt som filmen slutar i vänster del av bild. Ja. Det är så jävla konstigt. Ja, hur fan är det? Nej, men det... det... Det är underbart måste man säga. Jag, alltså, än en gång, jag kommer tillbaka till det här. Det, det här är en fantastisk film tycker jag. Alltså, jag, jag kan förstå att den känns åldrad, att allting inte är liksom vad man hade förväntat sig eller vad man vill att det ska vara från en modern film. Men för mig så den här liksom, den, den här you know, ticks all the boxes för mig. Exakt. Alltså det, det slår mig nu att vi, vi är idioter och det är inget nytt. Men nu när jag tänker efter, eh... <laughs> vi klagade på att stuntet som han nästan dog av eh, inte såg häftigt ut på film. Det var ju garanterat filmat på ett häftigt sätt och olyckan skedde och det givetvis inte de bilderna vi ser. Nej, alltså, <laughs> de kapade garanterat ner. Det är därför det ser så jävla fjuttigt ut. <laughs> För att de bara gjorde en safe version av samma stund garanterat. Självklart. Mycket möjligt, mycket möjligt. Nej, alltså så, så är det ju. Men jag menar, det, det känns ju ändå... Om det, <laughs> det... Det här känns ju liksom... Eh, som... som eh, ska kalla det? Den här eran av... Eh, oäkthet, om man säger så. När det kommer till stunts och filmskapande och datornamnationer och allting sånt där. Det vi, vi vet bokstavligt talat att snubben höll på att dö. Och vi klagar <laughs> på att det ser inte tillräckligt farligt ut. Nej. Men jag vidhåller fortfarande att det är inte är stundet man ska riskera livet för. Nej, det, det, den biten håller jag definitivt med om. Då kan man väl argumentera också för vilket jävla stund skulle ha varit att riskera livet för. Men ja, det är inte det här i alla fall. Nej. har jag... förlåt oss, Jackie Tjörn. Vi har varit idioter, men ja, det är väl enligt. Ja, alltså du, du, du får förlåta oss. Vi, vi ber så mycket om ursäkt. Vi är stora fan ändå, trots att vi har viss kritik mot vissa saker. Vi hoppas att Sir Sean inte stängde av podden efter första halvtimmen eller någonting. Exakt. Han, han, han stannar bara kvar för hyllningarna. När det tog vändningen där, då, då sketar han i det. Med det så tycker jag att vi kan väl knyta ihop den här Äh, säcken med äh, Armor of God och äh, Jackie Chan för det här avsnittet. Mm. Ja men det tycker jag. Än en gång, jag vill plugga vårat förra avsnitt äh, där vi snackade om fucking Åmål tillsammans med äh, Nicky Alden. Än en gång, ett stort stort tack till han. Vi är alltid tacksamma för att ha gäster på podden och speciellt när vi har så fantastiska gäster som vi nu har haft. Så att äh, så är det ju skitkul och det är jättekul om folk äh, vill gå tillbaka en hel vecka och lyssna på de där avsnitten. Jag tycker det har varit ett riktigt bra avsnitt, riktigt bra diskussion, riktigt mycket humor. Så än en gång, uppmanar alla att, att återvända till det avsnittet och lyssna på det om ni inte har gjort det. Och har ni gjort det, lyssna på det en extra gång. Ja, det, det tycker jag verkligen. För att The Fucking Åmål är en av Jackie Krans bästa filmer också. Så jag tycker det är riktigt bra. Tveklöst. Och det som är så jävla fantastiskt är att han har göra en så oerhört actionfylld film trots att det är liksom en drös 15-åringar. och då känns det aldrig som att det är liksom bara folk som inte har någon aning om vad de håller på med utan de skulle kunna lika gärna vara med i jäkke stundteam ja och det bästa med dem att det känns ju inte som en dans fight utan det känns verkligen som att det är på riktigt att folk liksom bryter armar och ben och och så vidare skallen. Det är en Känsla, skallen liksom. så... skallen ja <laughs> så stort givet och flyger med jag mopparna riktigt... över broar <laughs> Nej men de ska det. Jag tyckte det var en riktigt bra gäst. Som sagt, Fyller min lucka men det krävs ju inte mycket, det krävs ju bara att man show-up och öppnar käften så är det avklarat. <laughs> För att det överträffar mig så att säga. Men ja, riktigt, riktigt bra. Kul med lite svenska inslag också såhär i podden måste jag säga. Ja, vi har ju pratat om, det. Vi pratat om det tidigare, att vi är väldigt dåliga på att snacka om svenska filmer, så att uh, det är definitivt bra att vi får en spark i arslet och faktiskt uh, gör det ibland. Ja, precis. Yes, ja, det är i vanlig ordning, ni hittar oss på sociala medier, Facebook, Instagram. Uh, vi älskar uh, när ni håller kontakt med oss, uh, skriver uh, grejer till oss, inlägg, filmrekommendationer etc. Ni hittar oss även på pladdecentralen.com. Har du några avslutande ord, Kent? Ja, det var ju det här med Up the Irons. Och jag säger... Hail... Stan. That's it, man. Game over, man.